Vem vinner skytteligan? Klin. Var slutar KDFF? Topp tre. Vem blir det stora utropstecknet hos KDFF? Katla Tryggvadotti. Roligaste hemmamatchen? Eh, gud... hemmamatchen. Det är ju klart alltid Vittsjö, så klart, att det är roligt när det är nära. Även fast vi har redan för det sen från förra året så, ja, vi tar den. Efter vad som får betecknas som en evighet valde Elisabeth Beta Gunnarsdotter att efter förra säsongen lämna Kristianstad DFF. Och de som fick äran att ta över, det var hennes två assisterande tränare Johanna Almgren och Daniel Angergård. Vi stämde träff med tränarduon för att höra hur ett dela, delat ledarskap funkar i praktiken. Hur man ska förvalta arvet efter beta, men samtidigt skruva in sina egna idéer om hur KDFF ska spela fotboll. Och så kommer vi väl in på att de har ett rätt roligt Fårvarspar att arbeta med. Eh, varmt välkomna till eh, Patza-podden special då, som vi gör ihop med Oddset, eh, Johanna, Johanna Almgren och Daniel Angegård, eh, huvudtränare i Kristianstad DFF. Eh, det är klart att det sticker ut direkt i och med att jag säger två namn. Eh, eh, det är rakt av delat, eller? <laughs> vem, vem ska ja, svara? <laughs> Alltså, ni, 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 alltså, ni driver ju ett lag ihop, så då kan ni inte stå och titta på varandra och fråga vem som ska prata nu. Liksom. Men eh, jag, ställer, jag ställer frågan till er båda. Ja, det är 100% procent delat. Vi gör det här tillsammans. Hur är det upplagt då, Johanna? Vem tar vad, eller svajar det? Liksom? Nej, det svajar jag inte. Det är klart att vi hela tiden diskuterar varandras områden, såklart. För att det tycker vi båda ger, ger mest. Men uppdelningen ser ut som att jag har avslutsfas, omställningar och rest defense. Framförallt då. Rest defense? <laughs> ja. Det... Förklara det på svenska. På svenska? Det ja. är... Restförsvar. Ja, rest Stopp och kontin. Alltså, def defy off. Ja, det kan man också säga. Det är ju fint. Mm. Det, är... Därmed, det... Ja. Man blir ju helt... Ja, när man pratar som mycket engelska så vill man tappar svenska orden. Det känns känner Och vad gör du då, Danne? Jag fokuserar mest på vår spelbyggnad eh, och försvarsspel. Och sen så offensiva hörner och kantfrisparkar. Och Johanna också jobbar ju med offensiva inkast och, som vi har fått fin utdelning på hittills. Så mm. även de små detaljerna är vi noggranna med. Även om han under säsongen har fokuserat på de stora persodragen, självklart. Såklart. Men hur funkar det i vardagen då? Alltså om, om du har en idé, Daniel, in på Johannas område, då det är liksom inga hard feelings. Eller, alltså allt går ändå ihop i en slutprodukt. Liksom. Alla faserna går väl in i varandra, självklart. Så om jag har någon idé och vill bolla den med Johanna så tycker vi oftast samma. Vi hade många samtal innan vi tog det här uppdraget tillsammans så att vi hade en samsyn på vilken typ av fotboll vi ville spela och vilka detaljer vi ville jobba med där vi har haft väldigt lika eh, åsikter hittills. Sen så diskuterar vi detaljer och håller inte alltid med varandra, men oftast minner vi ut i någonting som vi gemensamt eh, ändå tycker samma om. Och det är ju vägen var de... till varje beslut liksom, så man har bollat väl om det är någonting. Så att eh, ja, man alltså utmanar varandra lite i vissa saker och sen så kommer man fram till bästa beslutet. Finns det någon eh. svårighet? <här> Inte än i alla fall. Får vi får se här framöver när man går in på varandras områden här. Vi kan väl ta det på en gång då. Ni tar över efter Beta Gunnarsdottir. Eh, institutionen i svensk damfotboll, eh, är det en extra press på er på något sätt? Eller, eller hade det varit det, oavsett vem som hade efterträtt Beta? Liksom? Självklart så är det en stor press på att ersätta beta det finns ingen som kan ersätta beta i Kristianstad. Det hon har gjort för den här klubben är ju ja, i stort sett att den finns kvar idag och att vi sitter här och jobbar för klubben. Eh, så beta har betytt allt för KDFF. Och jag, mm. tror både, jag känner en tacksamhet och jag vet att Johanna också gjorde att vi fick jobba ett år med henne och se på vilket sätt hon har jobbat med kulturen och fotbollen och hun, hur hon har byggt klubben. Jag tror det är en styrka att vi fick vara med och se eh, vad hon har gjort så att det inte är någon helt ny som kommer in och vänder omkull ja, hela verksamheten och gör något helt annat än vad hon har gjort. Så vi kan behålla det som har varit jäkla jäkla bra under så många år samtidigt som vi såklart vill komma in och göra små justeringar i, mm. i delar. Eh, men jag tycker det är en jäkla styrka att vi var med förra året och fick se Betas fina arbete på, på insidan. Liksom. Vad är det som har skruvats på mest under vintern? Vi har väl dels bytt formation, mm. gått över till en fyrbackslinje. Och Varför då? Har vi, vi tror att det passar truppen bäst. Det var ju där vi anfallsmässigt spelade under hösten med mm. en fyrbackslinje även om vi försvarade en femback. Men det är den stora skillnaden att vi har gått från tre mittbackar till två mittbackar. Dels som en och spelare och vart vi vill ha dem i vilka roller och positioner men också vilka, ja, men, hur truppsammansättningen ser ut. Mm. Men där vi tror att vi sätter spelarna i sina bästa positioner. Så det är väl den stora skillnaden och att vi har jobbat väldigt mycket med, med vårt anfallsspel under försäsongen. Att vi har börjat i den änden att ja, men, bryta ner låga försvarsspel som vi har mött här under försäsongen. Och, vi hoppas att det kan ge frukt här även i, i serien och i kuppen. Vad har varit fokus då truppmässigt? Eh, det känns som att, eh, absolut, Evelyn Vian försvann under förra sommaren och det är väl klart att en sån spelare går ju knappt att ersätta. Det förstår väl alla som ser på det här. Men hur tänkte ni under vintern då? Eller hur tänkte, vad hade ni för önskemål? Och hur identifierade ni styrkor och svagheter? Och här behöver vi ta in folk. Liksom? Ja, men vi också, när vi är en sån klubb som vi är så tänker vi och tittar hur vi också på spelare som kan spela i fler positioner. Eh, sådär. Så att det är främst sånt eh, har vi kollat på, eh, där man kan dubbla. Eh, att vi har liksom inte eh, ekonomin för att ta in väldigt många och, och så där såklart. Eh, sen så tror vi, och vi trodde väldigt mycket på dem. Det var ju väldigt många, vi hade ju väldigt många klara eh, ganska tidigt. Vi hade en, en, en bra trupp tidigt och på så sätt också de som vi ville ha kvar stannade och signade nytt och det tyder ju också på att man tror på. på 2024 också även fast det blev jag och Danne till slut så kände man att ja men det kan nog de bli bra mm. äh, men också äh, jobba mycket med de spelarna som redan är här lägga mycket vikt på dem se till att de också får axla större roller det har vi jobbat också väldigt mycket med äh, bara kolla på våra anfallare som vi har som har Eh, fått göra väldigt många mål på försäsongen och att de kommer ta liv eh, har vi lagt också väldigt mycket krut på. Men främst då spelare som kan spela på fler positioner eh, med spets också många unga som vi har kollat på. Eh, så att lite så har vi kollat och sen så förlusterna. Vi, vi tappar liksom mycket erfarenhet och fanbärare, många poäng som har gjorts för KDFF och det är svårt att ersätta dem på första fönstret också, utan det får vi liksom ha en spaning på inför nästa fönster också. Och vara redo där framför allt. Men vi tycker ändå att de som vi har fått in har inte gjort truppen sämre. Den har lika stark som förra året. Sen är det som du säger svårt att hitta en sån nia som, som springer in målen liksom. Men vi tror att fördelningen i vår trupp och just det kommer vara helt annan i år. tänkte att vi kunde studsa på, på forwardsenarna sen, eh, men jag tänkte bara kolla med dig Danne, kulturbärare, de finns ju också kvar i, i liksom Alice Nilsson till exempel, eh, Alanen, men hur kan en dynamik förändras tänker du när det ändå lämnar väldigt många matcher för KSF, liksom? Nej, men De som har lämnat går inte att ersätta med med Mia och Toss bland annat som har varit här under så många år. Men som du är inne på, det är skitviktigt att vi kunde förlänga och behålla både Alice och Emmy och Moa Olsson har varit här under många år. Och vi har flera som ja men, lever kvar i KDFF-andan och som vi har varit tydliga mot att också nu när beta har försvunnit, att eh, nu får ni steppa upp här och ta ännu mer ansvar att få in dem i vad innebär det att vara en KDFF-spelare och vara i den här klubben och föreningen. Och, de har gjort det fantastiskt bra och när vissa ledande spelare försvinner så får ju andra ta större plats också. Mm. Vi har ju Carly Wickenheiser som var kapten i Örebro som blir kapten tillsammans med Alice i år och hon får också ta större plats än vad hon kanske vågade göra förra året och Josefin Harrison blir också vicekapten och hon har varit här under flera år och vet också vad det innebär att vara i KDFF så vi lägger lite extra press och ansvar på, på nya spelare helt enkelt. Eh, om vi tar då Tabby Tindell och... Eh, jag, jag har ju aldrig lärt mig att uttala det här. clean. Ja. Bra det, det. Ah, det är okej, okay, eller? Ja. Ah, ah. eh, eh, det känns ju lite grann som att de har... Liksom, de var tvungna på något sätt att stå i skuggan av Evelyn Via. Men det är två riktigt bra spelare. Framför allt Tindell. Jag tycker hon är svinvass, alltså. Det skulle väl inte kunna vara helt fel att de kan få blomma ut ytterligare, liksom? Nej, och det var precis det jag menar eh, på förra frågan, är att de har sett vansinnigt bra ut eh, på försäsongen. Täby kanske, eller pratades väldigt mycket om att hon gjorde så lite mål och eh, poäng förra året, men hon, hon ligger bakom så fruktansvärt mycket annat. Eh, att, och det är ju sånt som vi ser och, och alltså våra rollkrav som kanske inte andra ser och som bara tittar på poäng då. Eh, men nu på försäsongen så har hon tagit ytterligare kliv Ser otroligt eh, ja, hungrig ut. Eh, har fått ett helt nytt uppsving känner jag. Eh, tillsammans med Klino. Eh, och där de gör både assist och mål. Eh, men just också arbetskapaciteten som båda har i sig är otroligt viktigt för våra spel. Eh, också kunna göra alltså, många sprinter och, och ta det jobbet in i box. Och, så att, det har sett jättebra ut, så jag tror verkligen att, att hon kommer vara en uppstickare i år, tabby. Eh, Om vi går över då till säsongen 2024. Eh, en sjätteplats som sagt. Det har ju varit, vi, vi hade ju beta i lång intervju i Passapodden och det kändes som att hon aldrig fick sätta det här riktigt sista pricken över i ett. Eh, vad talar för att ni får göra det i år? Och vad skulle det innebära då? Vad ligger en godkänd nivå för KDFF? Eh, men som vi sa, det, vi tycker inte att vi har ett sämre lag i år än en, en förra året och ett, också ett djup i truppen och allting sånt där och det tror jag också kommer göra väldigt mycket att det är väldigt hög konkurrens i år också på positionerna vilket gör att vår träningsmiljö har ökat också de tävlar liksom om, om platserna på riktigt så att det kommer ju göra sitt i vår vardag här såklart men sen alltså just att Samtliga spelare som var här förra året har verkligen tagit livet här under försäsongen eh, och verkligen steppat upp. Och, eh, jag tror att, att lite så som eh, vi har jobbat med alltså, våra spelidé och, och det kommer göra också att, att eh, vi kommer vinna förhoppningsvis lite mer matcher eh, med det vi har tryckt på. Då. Eh, så att eh, ja, därav eh, vill vi ju liksom, ta de här Champions League-platserna. Någon av dem. Realistiskt? Det klart, vad fan ska ni svara på det? <laughs> <laughs> Nej men, och vad krävs för det då? Det, det är liksom poängantalsmässigt, börjar man titta så liksom. Det är 48 poäng, Linköping tar tredjeplatsen förra året på 56 poäng. Ni kryssar bort, säg att ni kryssar bort 6 poäng då. Men då handlar det om att göra jobbet i alla matcher mot även under halvan-lag. Men också kunna stå upp och ta poäng mot topplagen fortsatt liksom. Nej, men självklart och lite det som jag var inne på förut att mot topplagen så tog vi en del poäng och vi förlorade bara en match. Det var mot Häcken borta där de gör mål på en hörna på, på tilläggstid och annars så slår vi Linköping hemma. Vi slår Bayern borta, kryssar mot Häcken hemma och där är just de här lite. Oh, de här bortamatcherna mot bottenlagen som vi kryssar bort oss i och där vi kanske måste hitta lite nya nycklar att bryta upp deras låga försvarsspel när de blir låga och vi står och spelar utanför deras straffområde att ha lite nya nycklar att göra mål på fler sätt och locka upp dem. Så det är där vi har tryckt väldigt mycket på och då hoppas vi att vi förvandlar några av de kryssen till tre poäng och förhoppningsvis då en liten högre placering. Vilka spelare ska man hålla koll på då i KDFF under 2024? Vi har väl säkert nämnt några av dem, men om ni får välja varsin. Varsin? Okej. Okay. Uh, vi tror ju att Katla som vi har värvat in kan mm. bli en, en härlig, fräsch, ny spelare uh, att hålla ögonen på. Hon har väldigt många fina kvaliteter. Hårt arbetande och, och vill göra väldigt mycket mål. Teknisk, skicklig mellan linjerna. Kan spela på fler positioner, så att hon, hon tror vi på. Då väljer jag en som ändå kom i somras, Amy, eh, mm. som har nu blivit uttagen också i Australiens allanslag och gjorde sitt första allanslagsmål landslagsmål här, senaste samlingen i OS-kvalet. Hennes försäsong har sett väldigt bra ut och alla kanske inte har koll på henne eftersom hon kom in i somras då och inte var med hela 2023. Men henne tror vi också kommer att blomma ut extra mycket nu när hon har fått vara här i ett halvår och kommit in i allt. Spännande. Det känns som att man älskade, Man älskade ju beta såklart, men det kanske var dags. Det kanske var dags. Nytt och fräscht i Kristianstad. Hoppas ni gillar videon. Kommentera gärna vad ni vill ha mer av. och Glöm ej bort att gilla och prenumerera på Sportstudion här på Youtube så missar ni inte nästa avsnitt. Och vi, vi ses ju då.